En som är helt övertygad om att det finns UFOs och utomjordingar är Sten Lindgren. Tillsammans med fyra andra var han med om en närkontakt med UFO i november 1965 vid Nävsjön, strax söder om Nyköping. Tre föremål fick jag se då. Två av dem låg i luften och ett var landat på marken. När vi kom fram så hade det första föremålet ännu inte liksom stängt av sin motor helt, utan det var ett stort ljussken som sakta tonade ner, så ungefär som du drar ner en dimmer, va? Och när skenet hade så att säga tonat ner tillräckligt mycket kunde man se den här farkosten inne i skenet, och efter ett tag så kommer ut en besättningsman från vänster sida och kommer att gå och ställa sig silhuett mot ljuset från farkosten, så att säga. Daniel hade en ficklampa och han gjorde en blinksignal till den här individen, vilken tog någonting från bältet, någon slags ljuslampa eller något sånt, och signalerade samtidigt till Daniel. Daniel, Daniels fru och en man som vi kallar Bertil gick den här individen till mötes. Och Bertil hade med sig ett A4-kuvert, brunt, igenklistrat, som han inte hade med sig tillbaka efter mötet. Det tog ungefär 5 minuter. Efter dessa 5 minuter så kommer de här tre, Daniel, hans fru och Bertil, tillbaka till oss. Vi skildes ungefär 50 meter i avstånd ungefär. Vi fick alltså inte vara närmare farkosten än 50 meter ungefär. Och den var väl i storlek cirka 12 meter i diameter och kanske 5 meter hög. Som en hoptryckt kyrkklocka skulle man kunna beskriva den. Samma typ som George Adamski, Howard Menger, Daniel Fry har fotograferat exempelvis. När du nu stod där framför en farkost som hade landat och ur kliver en utomjording som du måste ha uppfattat det. Ja. Hur upplevde du det då? Mycket intressant. Tyvärr hade jag fått instruktion att inte gå fram. Jag hade gärna gått fram och diskuterat och tittat närmare på farkosten och den här individen. Han var barhuvad, hade långt hår, en slags, vad ska vi kalla det för, polokrage. Och en slags dräkt, ungefär som en skiddräkt, som man säger. Man kanske passar bra in i beskrivningen. Färg? Nej, färg kunde man inte se, det var för mörkt, men silverblå ton någonting. Det är svårt, jag vågar inte riktigt ge mig på färgen där. Ja, det... En kvinna, en man? En man, fast med långt hår. Upplevdes som en man, va? Det är mycket svårt att säga. Det här var ju 50 meters avstånd och man får en viss uppfattning om det. Men jag tolkar det som en man beroende på siluetten och så vidare. Va? Den hade ingen skyddshjälm eller sånt, utan hade ansiktet så att säga fritt. Var det som en människa? Ja, det var en människa. En nordisk människotyp kan man säga. Gissningsvis ljusaktigt hår. Det är min minnesbild. Var du rädd? Nej, inte tugg. Det var mycket intressant det här. Det här var en av de mest intressanta upplevelserna i mitt liv kan jag säga. Den här första kontakten, närkontakten kan man säga då. Det här måste ju varit en märklig upplevelse att några som du kände som är födda här på jorden går fram till en rymd, ja, utomjording ska vi säga, lämnar över någonting. Vad håller de på med och varför? Det måste ha kommit många frågor i huvudet. Ja, vi visste ju redan innan att de hade haft kontakt, att de hade kontakt med en utomjordisk grupp och hade haft det. Den ena hade haft det under många år och den andra kanske bara ett halvår ungefär. Högst. Så det var ju någonting vi visste om. Visste ni varför? Nej, vi visste inte mer. Vi hade många frågor, vi fick inte mycket svar faktiskt. Vi fick instruktion då att åka därifrån, från platsen till en plats som låg ungefär 5 kilometer ifrån. Och när vi kom dit så fick vi kliva ur. Och vi kom att stå ungefär liknande sätt, 2 plus 3 personer. En farkost kom uppdykande cirka 100 meter ifrån oss och passerade över skogsbrynet. Och då kunde man se hur de på något sätt följde markytan genom att skogen och topparna var olika höga. Så följde den här farkosten på något sätt, om man skulle kunna tänka sig en slags radarstyrning, att den följde topografin.
gick mycket långsamt och försvann bort, orangelysande. Vi tittade upp i himlen och det var en väldigt vacker kväll. Det var en lugn och stilla, stjärnklar kväll. Då märkte vi alla fem till vår förvåning att avstånden som vi normalt uppfattat i stjärnorna var ungefär som du skulle tänka att det hade zoomats in. Om du hade tittat i en kamera med zoomobjektiv och zoomat, då har du allting ligger mycket närmare. Och det var en märklig upplevelse som jag inte riktigt kan förklara varför den kom till stånd. Var det som att titta genom ett rör? Nej, det kan man inte säga, men tänk dig att du med dina vanliga ögon ser universum 10 gånger närmare. Så var det ungefär. Samtidigt som det är väldigt rofylld och mild stämning gällde på platsen där vi var. En väldigt positiv stämning kan man säga. En kraftfull stämning. Inte upphetsad och orolig, utan snarare en värdig, andlig, kraftfull stämning. Vad vet de utomjordingarna? Hur de bor och klär sig och vad de gör och vad de gör här och så vidare. Massa frågor som dyker upp om du nu vet så mycket om. Ja, jag vet. Vad kan du nämna om dem? Jag vet lite om det. Men vi kan säga att den här gruppen som jag känner till, det är inte alla, utan de berättar att det finns ytterligare cirka 9 grupper, 9 utomjordiska civilisationer som samtidigt idag är i aktivitet runt jorden. Cirka 6-7-8 av dem har samarbete och samverkar på något sätt och har olika härkomst. Några tillhör humanoidgrupperingar som håller sig på sin kant kan man säga. De har inte samma utvecklingsväg som människan. De här jag beskriver ser ut som oss. Det vill säga, vi är egentligen deras släktingar. De berättar att vi är rester av kolonisatörer som en gång har överförts hit i etapper från olika solsystem. Och det finns en ren jordisk utvecklingslinje också. Det här har mixats på något sätt. Man har påverkat utvecklingen på jorden genom att kombinera utomjordiska kolonisatörer med jordisk utvecklingslinje. Vad vill de med att vara här nu då? Den här gruppen har ett ansvar för oss genom att de en gång överförde individer från olika system hit, och genom att de har ansvar för det skeendet så vill de försöka hjälpa oss att klara det skeende vi står inför. Vi har ju så gott som ett sammanbrott på jorden idag. Det finns risker för kärnvapenkrig exempelvis. Av människans okunnighet så kan en sån grej ske på relativt enkla grunder. Och då vill de försöka hjälpa oss att vi inte ska nå den katastrofkurs, så att säga, som vi står nära in på. De har heller inte påtvingat sin kontakt på oss, utan de har varit väldigt milda. De har kontaktat de människor som har visat tillräckligt intresse och öppenhet. De har inte gått ner över alla städer, vilket de skulle kunna göra samtidigt en viss klockslag och ligga där med sin farkost. Så har de alltså inte agerat, de har gjort väldigt försiktigt och väldigt stillsamt.